Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. Idag ska vi testa en speciell dryck. Det är många av er där ute som har tjatat på mig: kan inte du testa clean drinks? Och jag sa, jo jag ska göra det. Och jag har inte gjort det. Men nu är det äntligen dags för att testa clean drink. Jag har aldrig druckit det förut. Och vi kommer börja med en ganska unik clean drink. Det här är då en clean drink med smak av cactus lime. Och det här är Mitkus edition. Det är då Ben Mitkus egna dryck. Det är hans signaturdryck, kan man ju då säga. Och då står det här: Ben Mitkus, hans autograf står till och med här, väldigt fint. Och så är det en kaktus på burken, och smaken då, cactus lime, låter ju väldigt liksom, ja men det låter uppiggande. Det låter trevligt, det låter, jag blir nästan lite attraherad av smaken, va. För att jag gillar cactus lime, det är väldigt gott, det är en bra liksom kombo sådär. Men ja, serveras välkyld står också såklart. Jag spelade in en video för en stund sedan också, och den här låg då i bilen, och det är varmt ute och det blir varmt i bilen och sådär. Den är lite ljummen, men det blir nog bra. Den är sockerfri, den innehåller koffein, mineraler, vitaminer, BCAA, ja, allt det där. Ni vet ju hur det går liksom. BCAA, D-vitamin, magnesium och zink. Funktionsdryck med smak av cactus lime. Jag har hört väldigt mycket bra om den här, och vi får se om Ben Mitkus vet hur man blandar ihop eller kokar ihop en god dryck. Väspö. Den här doftar väldigt bra redan nu. Den här påminner faktiskt om en alkoholdryck som heter Rekorderlig jordgubb lime kaktus. Lite kaktus här uppe på hyllan också. Så, passande. Ja, gud vad kul man kan ha. Just det, jag ska lägga upp den i glas. Den här doftar nästan lite spya och lite så här misär. Okej, okay, den är helt genomskinlig och fin. Jag trodde att den här skulle vara lite typ grönaktig nästan. Ja, okej. Okay. Det är lite liv i bakgrunden också, för jag är hemma hos min flickvän och spelar in den här videon lite spontant. Hon håller på och ja, beter sig. Den doftar på ett sätt och smakar på ett annat sätt. Jag tyckte den var fan, den var god alltså. Den smakar inte som en liksom klassisk cactus lime direkt, men den här med lite sprit i, oj då blir jag glad. Jag säger som alla drycker. Varför? Jo, för att jag tycker om alkohol. Den här var väldigt bra i alla fall, fin smak och sådär. Bra jobbat med Mitkus och clean drink och sådär. Kul att liksom youtubers får göra sina egna drycker och sådär. Liksom kolla på Citrus och Hoffa och nu Ben Mitkus liksom. Snart kommer väl Vilda Väsby med en Vilda Väsby lager. Jag kan ju säga nu direkt att det här är den bästa clean drink jag någonsin testat, för det är den enda jag någonsin testat. Vi kommer göra test på alla andra clean drink och liksom jämföra och se, är den här bäst eller är den inte bäst liksom. Folk har sagt väldigt bra saker om den här drycken, och jag kan hålla med, den var bra. Det är en somrig dryck. Alltså den smakar ju nästan Ben Mitkus, va. Jag har inte liksom smakat på honom sådär, men den har ju hans personlighet i sig så att säga. Väldigt sprallig smak och väldigt liksom finurlig, spontan och ganska mysig, men ändå ganska, ja jag vet inte, hemlighetsfull kanske. Nej, men det var en ganska trevlig smak, och det var en bra dryck, bra kolsyra och sådär. Jag kommer ge den här 7 av 10, det var en strålande dryck. Bra jobbat clean dryck och Ben Cactus. Skicka jättegärna det här klippet till Ben Mitkus, för jag vill verkligen att en stor youtuber ska kolla på mig, snälla. Ja, tack så mycket för att ni kom på den här. Glöm inte att trycka på tummen upp, glöm inte att prenumerera och skriva vad ni vill se för videos i framtiden. Och har ni testat den här drycken, skriv vad ni tycker om den. Tycker ni den är bra, tycker ni den är dålig, tycker ni den är helt okej. Nu börjar det lukta fis här inne i rummet, för min flickvän pruttar bakom kulisserna. Så nu ska jag dra härifrån. Vi syns och vi syns, ta hand om er där ute. Big shout out till mig själv, för att jag är fan jävligt trevlig och jag gillar mig själv. Hej.